Kommer ni ihåg? Början av 2018. Inte jag heller. Testade på 2 liters glass challenge och det gick som det gick. Man hade så sjukt ont i huvudet och nej, det går bara inte den här challengen. Vi testade även på att göra 1000 push-ups på en timme. Vilket inte heller går, för man får träningsvärk i typ en hel vecka och du kan inte röra dina armar. Det gör jätteont helt enkelt. Jag och Evelina gjorde även den största chokladbollen som bara finns och GT slänger i väggen. Vi kommer alltid, alltid klå er. Jag och Gibson var och lekte av oss lite på Free Mover, tror jag det heter. Ja, det gör det säkert. Och vi hade så sjukt kul alltså. Ni måste åka hit och testa. Jag prankade även Gibson med konfetti i hans bil och ja, han blev ganska förvånad måste jag ändå säga. Och det här var sjukt kul. Riktigt kul var det faktiskt. Whisper Challenge med min flickvän och nej, det går inte heller. Det är omöjligt att ens se vad folk säger. De säger ju alltid att man ska leka med elden. Men det är ju det som är så kul, att göra saker man inte ska göra. Jag var åkte skidor med Evelina och jag trodde jag skulle dö. Jag trodde jag skulle dö. Jag hade inte åkt flera år. Jag var nästan beredd på att dö. Jag gjorde även Juice Challenge. Det visade sig i slutet att jag drack fel, så den här videon var egentligen helt onödig. För att jag klarade verkligen min challenge, eller gjorde rätt. Hjälpte min kompis att fixa hans dator, vilket var väldigt behövligt för att hans grafikkort var från stenåldern. Men nu funkar den och han är väldigt nöjd. Jag reagerade på Bens och Joakims låtar kan man säga. Och jag tror jag minns att jag sa att båda de här två låtarna inte alls var bra överhuvudtaget. Jo, det med en fruit challenge. Den var den vidraste och äckligaste challengen jag har gjort. För det blev skitäckligt ett tag. Jo, det är den godaste challengen jag har gjort för väldigt länge. Superduper tjejen. Jo, det är även kaffe. På väldigt konstiga saker. Vilket inte heller var gott. Jag köpte en hoverboard som jag alltid har velat ha. Körde så långt jag bara kunde med den också. Gick väldigt bra. Vi tog på oss våtdräkten igen och dök ner i vattnet. Och det är så jävla häftigt. Ni måste verkligen testa detta. Jag hittade även mitt första smycke under vattnet och jag blev sjukt glad. Hittade även ett kristallklart vatten. Klippte mig. Jag färgade mitt hår silver och blått. Jag gjorde även en kort skräckfilm och det här var den sjukt roligaste videon jag någonsin gjort. Lockyer Doors heter den och jag hade så sjukt kul när jag gjorde den här. Hade kul en hel dag med allting jag ville göra. Sköts upp i luften och åt rådel och allt möjligt. Testade även magnetfiske. Let's fish härmade mig, säger vi. Men det här var sjukt kul. Hittade en bunker. Jag gick in i bunkern. Explorade lite. Det var otroligt läskigt faktiskt. Jag åkte även till Grekland med Evelina och jag har aldrig haft så lugnt och skönt i mitt liv. Förstörde även en tv med ett baseballträ. Och gjorde världens största fail med bakpulver. Det här var den största failen på min kanal hittills. Men det är ju faktiskt så här, det är 2019 nu. Så nu är det faktiskt dags för nya tag. Så som vanligt, peace out.